Välkomna hörni till Bokmässans ondaste seminarium. Jättekul! Jätteroligt att se så många här. Jag döpte här till Honga med sin liv och lustar efter Faye Weldons fantastiska roman. Har ni läst den? Älskar den. En kvinna sårad och svartsjuk som ger sig ut på en hämningslös hämndodyssé. Jag heter Jenny Lind. Jag är bibliotekarie och litteraturskribent i Dagens Nyheter bland annat. Och jag ska leda det här samtalet som handlar om onda kvinnor i litteraturen. Och jag måste ju tyvärr kanske säga, erkänna att jag är precis rätt person att leda det här samtalet. några ord om det arrangerade förlaget ska jag säga innan vi börjar. Mix heter det. Jag har funnits sedan 2011 och har gett ut inbundna och digitala böcker inom till exempel skräck, science fiction och fantasy. Och dessutom ska ni veta att det satsas stort på digitala noveller. Mix har sedan startat gett ut över 100 stycken digitala noveller inom alla möjliga genrer, från klassiker till sex. Härligt. Och idag ska vi få träffa två Mix-författare. Maria Friberg, du debuterar med Besvärjelser och beskydd. Håll upp den. Jag håller upp den. Yes. Och det är en alldeles ljuvligt humoristisk urban fantasy-roman med en bibliotekarie i huvudrollen. Ja. Var det här en blond förlag? Nej, hon är i mörkhårig. Ja. Och Åsa Schwarz, du är IT-säkerhetskonsult här på. Ja. Ja, visst. Och författare sedan 2005. Och din senaste roman heter Lust. Det är en våldsamt spännande historia, tycker jag. Om en skickligt författarinna som slår sig i slang med jäveln själv. Mm. Så skulle man kunna sammanfatta det. En varm applåd till er. Maria, jag tänkte att jag ska börja med vänningen till dig. Den här med mig. Din bok på Sveriges Örbeskydd, den har en ung bibliotekarie namn Cecilia i huvudrollen. Mm. Berätta, vem är hon och vad händer med henne? Hon är en ganska otippad bibliotekarie om man tänker på stereotyper. Hon är partytjej. Hon är ofantligt snygg. Jämt i alla situationer. Även om hon är extremt bakfull, vilket hon är nästan jämt också. Hon har ett litet harem av killar som hon festar med och ligger med när andra faller på. De är lite olika typer så det passar bra, för då kan man välja den smaken man är intresserad av, som så tre smaks glass. De kallar dem för kavaljererna för att de har ju riktiga namn, men hon har bryr sig inte så jättemycket om det. De tycker det är okej. De är alla vänner med varandra. Den enda personen som Cecilia egentligen bryr sig om, det är hennes mormor. Och det som händer i boken då är att hennes mormor plötsligt försvinner. Och Cecilia finner sig plötsligt indragen i ett övernaturligt äventyr fullt av jättearga vättar. Och feer och svärande älvor och demoner och så. Den här svärande älvan är en legendarisk karaktär från första ord till sista, tycker jag. Men om man pratar om Cecilia, skulle du vilja beskriva henne som en ond kvinna? Nej, alltså jag tycker verkligen inte att hon är ond. Hon är extremt självupptagen. Nästan kanske sjukligt självupptagen och narcissistisk. Men hon är ju inte ond. Hon har inte ett ont uppsåt. Hennes uppsåt är bara att hon ska ha kul själv. Och det är det viktigaste för henne. Hon är lite halvt osympatisk. Ja, det är bra. Ja, ganska mycket osympatisk. Ja. Men en sak som jag tänkte på med Cecilia, det är att hon ogillar barn. Mm. Och det här tänker jag på onda kvinnor i litteraturen. Att det är, man kanske inte har, man ogillar barn, eller så är man barnlös, som den typiska styrmodern, vet, den onda styrmodern, eller den falska mamman som är Coraline eller någonting sånt där. Är inte det här en väldigt, väldigt typisk grej när man vill beskriva onda kvinnor i litteraturen? Att de har ett jävligt taskigt förhållande till barn. Jag tror det. Jag tror att det är kännetecknet. Det handlar väl om att det anses vara en kvinnans främsta uppgifter i livet, att sätta barn till världen. Och vill man inte det, vad finns man då för? Antar jag. Jag tänkte inte den tanken när jag skrev att hon gillade barnet, för jag bara tänkte att det passar ihop med hennes personlighet, att inte hon gillar ju egentligen någon utom sig själv, sin mormor. Och barn kräver ju
att man liksom ger dem uppmärksamhet och hjälper dem med grejer, och de är inte självgående som vuxna människor. Man kan inte bara lämna dem, man har tröttnat på dem. Så det känns ganska självklart att hon, det är inte hennes grej. Nej. Men det är också så att hon är, du har ju själv sagt det, hon är känslokall, hon är egocentrisk, hon är promiskuös. Ja. Och när jag läste om henne var väldigt roligt, men jag tänker på ett antal härliga män jag har dejtat. alltså blir det så, min fråga här är det så att typiskt manliga egenskaper eller beteenden blir onda när kvinnor så att säga iklär sig dem? Ja, det tror jag. Mm. Eller jag tror att det är uppfattning att det blir så i verkligheten, för att det uppfattas så. Mm. För att det finns en bild av att kvinnor ska vara mera omhändertagande och snälla. Och det är ju det här med att vara promiskuös också. Det är ju inte riktigt okej som kvinna att vara det. Det anses ju ont. Den kvinnliga sexualiteten är ju väldigt, väldigt laddad. Mm. Om en kvinna gillar sex jättemycket, då är hon ond. Om hon inte vill ha sex överhuvudtaget, då är hon också ond. För då är det något fel på henne. Då är hon ingen riktig kvinna. Hon ska ju vilja ha sex lite lagom. Gärna när mannen tycker att det är dags. Det låter som att det är väldigt lätt att vara ond som kvinna. Ja, jag tror det. Det är en fin gräns. Ja. Åsa, din bok Lust, den handlar om Sara som är skickligt författare. Ja. Ja. Och hennes karriär går lite så där. Hon behöver verkligen en succé. Mm. Och vad gör hon då? Ja, så hon tar ju hjälp av någonting som hon där som sin mormor när var liten, när liksom lite lycka till sådär. Så att hon gör en liten ritual där, mest för sin egen skull, så hon ska liksom känna sig trygg liksom i sitt skrivande. Men plötsligt så bara, det blir bästsäljare och det blir stora förlag och det blir nästan sering, pang, efter det. Och så träffar hon... Ja, så träffar hon ju den här fantastiska förläggaren på det stora förlaget som hon blir så väldigt betuttad i. Det är bara att han är ju gift. Och han gillar ju henne också, men han lämnar ju inte frun. Trots massor av liksom, lov. Ja, sådär. Och hon blir mer och mer bitter. Och när hon blir riktigt förbannad så sätter hon sig ner och skriver av sig. Liksom, hur jävligt det här är. Det är bara det, när hon skriver så börjar det hända i hans familj. Och sen bara du. Alltså hon är ju författare, ja. Hon är författare. Finns det någon likhet? Alltså det är liksom ångesten när man skriver och liksom hela miljön är precis detsamma. Med liksom kontrakt och agenter och förlag och sådär. Men du har inte haft en relation med din flägare? Nej, alltså hon är jättetrevlig. men hon har inte riktigt den relationen. Ja, men känner du liksom, man tänker om man skriver om en ond kvinna, hur känns det? För att alltid tänker jag mig när man skriver så puttar man in en hel del sanning från sig själv. Jo, alltså jag hade i och för sig lite problem, jag hade en liten bebis när jag skrev den här boken. Och så han låg och var jättesöt i mitt knä. Och så skulle jag hitta all svartsjuka jag någonsin upplevt i hela mitt liv och funktionera i texten. Ibland hade jag lite problem. Men generellt var det väldigt skönt, det var som terapi fast bättre. Ja. Tycker du att hon ställer samma fråga till dig? Vad tycker du om hennes ondska? Är alltså, hon ond? Ja, på slutet måste jag nog säga att hon har utvecklats ifrån att vara en ganska trevlig tjej till att vara en fullblodad psykopat. Jag tänker att hon inte mer bryr sig om sig själv. Vi pratade ju lite det innan, att min bok, där går hon från att vara ganska trevlig till helt ond. Medan din är åt andra hållet. Ja, det är liksom omvända roller. Vi ska prata lite tillsammans om skillnaden mellan att skriva om onda män och onda kvinnor. Men sak jag har tänkt på, det är att jag känner att när det gäller kvinnlig ondska, en kvinnlig ond person, då måste man alltid motivera väldigt noggrant varför hon är ond. Hennes bakgrundshistoria. Vad har drabbat henne som har gjort att hon har blivit som här? Hon har ofta blivit utsatt för någonting och haft det väldigt jobbigt. Ja, men precis. Medan män i högre utsträckning, som Joker i Batman, så han är bara ond, punkt, slut. Liksom. Och så är det med det. Liksom. Håller ni med om det? Men det är för att alla Jack Nicholson. Ja, vi har det. Jag tycker det är jätteorättvist, för att det är ju, jag menar, onda personer kan ju vara ganska roliga. Och man kan, de har ju liksom inga gränser. Så jag förstår inte varför kvinnor ska ha de här gränserna medan männen inte har dem. Jag tänker att det finns ändå en gräns liksom för vad som är ond. Det finns väl kvinnliga karaktärer som är så här genuint
superonda, kanske utan att det egentligen förklaras, som Lady Macbeth är väl den eviga som dyker upp. Men de straffas ju alltid också på slutet. Det är ju inte så att en kvinna kan vara genuint jätteond och bara rida in i solnedgången och garva hela vägen till banken och så vidare. Det händer ju väldigt sällan. Om vi ska försöka liksom naila den kvinnliga ondskan, ska vi sätta tre rubriker på den kvinnliga ondskan. Kommer ni på någonting? Vad är typisk kvinnlig ondska i litteraturen? Vill du ha som vi vill ha eller som det är? Ja, men om vi pratar lite om hur det ser ut till exempel. Ja. Alltså, jag tror... Vad utmärker den onda kvinnan i litteraturen? Ja, jag tror att det beror väldigt mycket på att det är män som har... Alltså man kunde inte försörja sig som författare på 1800-talet om en kvinna. Utan... Och då tror jag att det liksom blir lite mer stereotyper i, men att då har de onda kvinnorna varit en bi-person. Och så att jag tror att jag... Svärmor. Vi hade ju lite så här barnlös. Mm. Barnlös svärmor. Och så är det ju alltid mammor till söner. Eller hur? Det är alltid en kvinnas svärmor. Eller? Men sen har vi också översexuell eller undersexuell. Precis. Och så är svartsjuk också. Det är ofta svartsjuka som är liksom grunden till ondskan. Mm. Man kan inte bara tycka att det är kul att yxmörda, utan det måste finnas en anledning, som ofta är att någon man har begått en oförrätt. Ja, bitterhet. Ja. Har inte en klassisk kvinnoroll i litteraturen också varit att vara den goda kvinnan som får, så att säga, den onda mannen att bli god? Jag tänker på Dostojevskij till exempel. Det är liksom kvinnans uppgift, att snarare vara den goda, så får mannen liksom excellera i sin... Men det är kvinnans uppgift även i verkligheten. Absolut. Det är fel där litteraturen. Usch, jag måste ställa en ny fråga. Blir vi mer provocerade av onda kvinnor? Vad har ni fått för reaktioner? Jag har inte fått sådär jättemycket sådär reaktioner mer än att det är liksom, den här människan, hur kommer det sig att jag också liksom följer med in i den här konstiga virveln av ondska och ändå fortsätter läsa liksom. Men man brukar inte få den reaktionen om en ond man, utan det är mer att folk är liksom förvånade över att man kan liksom hänga med kvinnor i ondska. Och det handlar väl om den här identifieringsgrejen, att man vill identifiera sig med huvudpersonen. Och så, hur kan jag identifiera mig med någon som blir psykopat? Men hur får man folk att identifiera sig med en psykopat? Alltså, för mig var det som att man liksom smyga in det lite. Så här. Man börjar med en väldigt normal, ganska trevlig tjej, och så tar man liksom, får man resonera steg efter steg. Varje steg hon går ner i djupet. Pressar upp gränsen lite sådär. Det låter som en jättespännande skrivprocess. Ja, jättekul. Ja, jag förstår det. Är det roligare att skriva om ondska än om godhet? Ja, jag tycker det. Men det är nästan också. Man kan ju ta ut svingarna mycket mer. Man kan liksom, hon är ju ingen som gillar henne då, så att hon kan ju liksom få vara lite... roligare situationer. Det är väldigt roligt att läsa om. Ondska, tycker jag. Och era böcker är verkligen en njutning att läsa. En gemensam sak med era böcker, det är ju att de båda ondskan i era böcker, den kommer sig av någonting övernaturligt. I din bok, Maria, så handlar det om en besvärjelse som påverkar henne. Och i din bok också, så är det också svart magi på något vis som kommer in i bilden. Är det här ett sätt att säga att kvinnorna egentligen är goda, men på grund av yttre, övernaturliga omständigheter nästan, så tvingas de in i ondska? Kan inte ondskan bara vara där från början? Alltså, jag såg det snarare så att hon blev stark av ondskan. Ja, tvärtom. Det var ju det som... Det var meningen i början, att hon skulle bli stark och inte ta åt sig så mycket av omvärlden. Så tror hon sitter istället. Jag tänker att Cecilia, min huvudperson, hon är ju sin egen personlighet. Det är ingen som vet hur hon hade blivit exakt om hon inte hade haft den här besvärelsen. Men besvärelsen ger ju henne jättemycket power på olika sätt. Hon blir otroligt snygg. Hon påverkas inte av andra människors tyckande och tänkande. Hon har inte så mycket till samvete. Det går jättebra för henne med det allra mesta, för att hon inte bryr sig så mycket om andra människor. Så det är bara...
mer makt åt henne på grund av den här besvärkelsenheten. Det är ju bara jobbigt om man ska bry sig om andra människor börjar gråta hela tiden. Om man ser det här ur någon slags feministisk perspektiv, borde vi vara lite ondare? Kanske lite mer självupptagna, men ah, det skulle sitta bra. Era kvinnohistater, de säljer ju sig till en härnskara onda kvinnor i litteraturen. Lady Macbeth till exempel. Nurse Ratched, Jönbord, Stephen Kings Lida, för hur många som helst. Har ni några egna onda kvinnofavoriter? Jag gillar Justine i Inger Frimansons Godnatt min älskade, heter väl. Hon är faktiskt osympatisk från början till slut, och hon kommer undan med det också. Det tycker jag är gött. Jag vet inte, jag har inte någon riktigt så här super... Jag tycker att det saknas. Googlade lite inför det här seminariet, så hittade jag en lista på 50 största onda figurerna i litteraturhistorien. Mm. 5 var kvinnor. Ja, kanske inte är så många. Och där många var ju så att det gick åt helvete sen för dem på slutet. De får ju sitt straff. Mm. Ja, istället för just det här med att åka in i solnedgången och bara... Ja. Och en sak till som jag tänkte på nu, apropå det här med vilka epitet de har eller så. Det är ju att onda kvinnor nästan alltid är oattraktiva. Eller hur? Mm. De är fula eller på olika sätt oattraktiva, för att man kan inte vara både ond och snygg, medan män, de kan vara jättesnygga och jätteonda. Där vi har båda två snygga donor som också bra. Är självupptagna och otrevliga och som bara ska falla för. Det finns inte heller så mycket. Nej. Fast vampyrkvinnor, är inte de jävligt läckra? Nej, men alltså de är ju mer såhär... Men de är fula på insidan. Ja, de är lite för bleka och så där. Man märker även att ondskan skiner igenom. Ja, eller de är ofta också i relation till en vampyrman på något sätt. Mm. Alltså det är väldigt få vampyrkvinnor som är huvudpersoner. Mm. Och sen tänker jag att vampyrer är liksom en egen art på något sätt. Det är andra förutsättningar som gäller det. Mm. Mm. De är rovdjur. Ja, det är något annat. Ja. Vill du fortsätta skriva om mot mig kvinnor? Definitivt. Ja, klart. Och ni gör det väl också, eller hur? För du, Maja, du håller på med en uppföljare. Mm. Ja. Och du, Åsa, du har en novell som hör till, kan man säga. Ja, alltså det är egentligen två saker jag håller på med. Det ena är så har det kommit ut en novell som egentligen den här huvudpersonen har skrivit, från en författare. Mm. Så det kommit, men det har blivit lite förvirring så här på förlag och sånt där, för då förstår inte vem den här människan är och var fakturorna ska gå. Men sen så håller jag på med, det är inte en uppföljare, men det är på samma stil. Jag håller på med en bok som handlar om en kvinna som blir vacker och mördar. Mm. Wow! Och det är ju ganska roligt. Skitkul! Och när vi har avsatt lite tid här i slutet, det går så fort 20 minuter. Vi har avsatt lite tid till att ni ska läsa lite ur en böcker. För det är verkligen först då man får feeling för vad det här egentligen är. Maria, vill du börja? Jag kan börja. Jag har valt ett stycke här i mitten någonstans. Min huvudperson Cecilia är på jakt efter ett barn. För att hon har fått ett ultimatum av vättarna. Att hon måste ta med sig ett barn till dem för att kunna befria sin mormor. Som vättarna då har tagit till fånga. Cecilia funderar över var kan man hitta barn någonstans. Biblioteket kommer på, där finns det barn. På morgonen lindade jag in mig i en extra halsduk, satte upp håret i en lagom trasslig tofs och tog bussen till jobbet med så förkyld uppsyn jag kunde. Hon hade varit hemma sjuk i några dagar. Sanna stod i lånedisken. Hon var en av de få som i alla fall inte hatade mig, även om hon inte precis älskade mig heller. Hej Cecilia, sa hon när jag kom in. Du ser inte så pigg ut. Jag vet, så jag rosslade lite. Jag har på någon riktig undersjuka. Förlåt att jag är här, jag ska inte gå nära. Jag måste upp på kontoret och hämta ett par saker. Det är bra, nu verkar jag nitisk, tänkte jag. Komma in till jobbet när man är sjuk och dessutom på en söndag. Det gjorde bara de riktigt hängivna. Och när Sanna vände ryggen till smet jag förbi trappan till kontoren på övervåningen och runt hörnet till barnavdelningen. Det var väldigt tomt. Jag slog mig ner genom de röda sofforna och bläddrade i senaste Lasse-Majas detektivbyrå. Jag kände mig väldigt märklig, rädd och lite uppspelt samtidigt. Jag hade inte gjort upp någon plan utan räknat med att jag nog skulle få en idé när jag var på plats. Men nu, när en blond mamma med en bebis i bärkar på magen och ett barn som var kanske 3 i handen kom in på barnavdelningen, kände jag att jag nog borde ha förberett mig. Jag kunde inte stjäla 3-åringen. Jag såg för mig, jag kastade upp honom på axeln och sprang. Men han var för liten. Tack och lov, jag började darra bara med tanken på att handskas med ett så litet barn.
mammans vrede och rädsla och barnet. Tänk om man började skrika. Nej, bra att de ville ha någon äldre. Någon som jag skulle kunna prata med. Övertala kanske. Övertala att följa med frivilligt. Jag koncentrerade mig hårt på att inte ens tänka tanken att barn som går på lågstadiet fortfarande är ganska små. Definitivt inte myndiga att själva få bestämma om de ska följa med på en skräcklig expedition till ondsinta sagoväsen eller ej. Det gick ganska bra. Jag såg mig omkring. Nu måste jag bara hitta ett lämpligt barn. Jag tänkte läsa ett stycke här i slutet just för att visa lite hur min huvudperson som heter Sara egentligen utvecklas. Och hon sitter nu här, nu är hon hemma i sin lägenhet och hon vill, eller hon ska nu skriva något riktigt ont i sin bok för att det här ska hända sen i familjen. Jag vrider långsamt på huvudet för att se texten ur ett nytt perspektiv. Nu känner jag till kraften i det jag skriver, njuter av makten. Jag har hennes liv i mina händer. Den enda begränsning som finns är min fantasi. Det ska göras vackert, stilrent, njutningsfullt. Jag tar inte lätt på mina texter, kraven kommer själv att höga. Det nya slutet måste passa ihop med resten, vara en del av helheten. Logiskt, men ändå oväntat. Tänk om du visste vad jag gjorde nu. Tänk om du förstod din skuld. Om du bara hade lämnat henne som du lovat, skulle det här inte hända. Men du behöver aldrig få veta. Jag skyddar dig mot den bistra sanningen. Du kommer att överleva, även om det kommer göra ont. Tiden läker alla sår. Jag finns här, väntar på dig, tröstar, hjälper dig att gå vidare till vår gemensamma framtid. Tanken ger mig varm i bröstet och får mig att le. Jag reser mig upp och går in i badrummet. Det finns ingenstans som jag tänker så bra som i duschen. Jag tar av mig kläderna och sätter upp hårdigt tofs. De varma strålarna stimulerar blodomloppet. Får in tankarna på nya banor. Jag tar badborsten och skrubbar ryggen, tålar in kroppen och står känslomässigt stilla. Jag leker med mardrömmar, hennes värsta farhågor. Försöker sätta mig in i hennes situation. Det är inte lätt. Delar av hennes liv är så svår att förstå. Men jag vet vad som är kärast för henne. Och hon aldrig skulle kunna förlåta sig själv. Nu är jag redo. Stänger av vattnet. Torkar av min varma kropp. Iven att ta mig till tangentbordet river i mig. Men jag tvingar mig ändå att smörja in kroppen, ansiktet och fötterna. Sen tar jag min morgonrock och hastar mot skrivbordet. Nu vet jag vad som ska drabba henne under natten. Där satt den. Därmed måste vi ta farväl av andra. Tack snälla för att ni kom, Maria och Åsa. Ni finns där ute för kanske lite bok. Prat? Ja. Och signering. Vi känner för det. Tack snälla för att ni kom.